Ja, god morgon allihopa, välkommen tillbaka. Klockan är nu 10:15 på måndag morgon och det är den 9 december. Julen börjar komma närheten. Jag har inte sett upp julgardinerna, jag har inte gjort så mycket. Jag har julklapparna klara och granen uppe, men julgardinerna måste upp. Låt oss tala om Rask uppdatering. Egentligen nu kommer Rask med en ytterligare svarsvideo som är längre. Alltså jag säger så här, i slutändan egentligen, de enda två det här kommer drabba nu, det är Rask och Therese, eller Carl Alexander Fredrik Rask och hans fru. Men det är klart att vi alla andra har åsikter, och det finns ju många där ute som säger att Kippa har fått rättvisa och upprättelse. Jag skulle säga både ja och nej på det, för att jag tror att det här drabbade Rask förtroende och rykte på nätet extremt hårt. Det här drabbade hans rykte och hans image rätt hårt, för att han har ju sett som familjefadern som tar hand om hemmet och jada jada. Men nu när vi ska säga att han har myschattat lite grann med en annan kvinna, så fallerar det lite grann. Men man kan bara bygga upp det igen. Så många Kippa-fans där ute tycker nu att han Kippa fått rättvisa. Så jag säger bara ja, men jag säger också nej på det, för att Kippa är väl inte riktigt rätt människa att prata om otrohet när han själv har gjort mycket mer otrohet. Och diskussionen vad jag sett i kommentarsfältet om vad otrohet är har dykt upp, för att många känner sig med Kippa hade ju intimt samlag med Linnea. Jag ska bara skicka bilder. Det är två helt olika nivåer av otrohet. Det är otrohet, men på två helt olika nivåer. Men i alla fall, vi har alla våra åsikt. Så låt oss lyssna på Rask svarsvideo på det här och se vad han säger. God afton allesammans och varmt. Ja, vi kan ju se att han har stängt av likesen och han stängt av kommentarerna. Alltså jag förstår ju varför, för att han känner så här, han vill bara få ut sitt mitt meddelande, men han känner just nu att han är inte riktigt redo att ta hatstormen som han vet kommer. Jag säger så här, gubben, det kommer vara surt, men du har lärt dig en läxa. Inte med chatten med andra kvinnor, men det är som sagt att du måste jobba på din image nu. Han måste jobba på att bygga upp sin plattform igen, för jag tror ni fick det en liten törn. Välkomna tillbaka till Rask ska ni vara. Jag måste nog höja micken lite grann, tror jag. Sådär, jag tror det i alla fall. Jag hoppas att det inte blir för högt nu. Jo, kanske. Ja, det är lugnt. Jag hör det. Jag bara sänker volymen på den här videon. Ja, i alla fall. Idag blir en liten snackvideo. Nu har jag inte lagt upp någonting på... Ja, men vad blir det? Nästan en vecka snart. Jag har bara tagit tid av YouTube, bara varit med familjen, varit med barnen, varit med Therese och sådär. Mm-hmm. Julgranen vart skitnice, verkligen. Men idag så ska jag dra en liten uppdatering, kan man säga, en update gällande allt. Jag har inte pratat missbruksbloggen på otroligt länge. Jag har inte pratat, men först och främst också så ska vi ta upp det senaste beträffande Kippa och hans video. För oavsett vad jag har gjort, rätt eller... Jag kan säga så här, jag har inte så mycket intresse för det här med mig. Alltså jag säger så här, jag vill bara lyssna vad han säger om det här, för att jag tror det här kommer vara en större del av videon egentligen. Jag vill bara veta vad han säger om det här med Kippa och Rask och otrohetsdramat och jävla. Jag vill bara veta om det. Så att jag kanske inte lyssnar på vad han säger om missbruksbloggen och resten, för det känner jag att det hör inte till. Men vi tar det här. Eller fel eller inte, så är det någonting mellan mig och min fru. Mm-hmm. Och inte Krippas 155 000 följare. Jag till skillnad från Krippa har inte suttit och liksom gjort mitt privatliv och relationsliv till ett intresse hos mina följare, utan jag gör videos där jag sitter på min kanal och pratar. Håller jag med om det? För att, eller kanske, alltså på ett sätt, jag tror inte du har gjort det, men din fru har haft den här vloggen som har följt med henne. Så att det är det här svårt att hålla den här balansen, tror jag, mellan att hur mycket vill man visa följarna. För det är som jag sa, jag tror det var när jag gjorde Kippas video och då jag delade upp den, och då sa jag, jag var tycker fascinerad när det var någon som pratade om det här med online kultur och sådär.
många följare ser ju den de följer nästan som sin kompis. Så att när när kreatören gör något dumt, då känns det som att det är deras kompis som sviker den. Och då tänker jag som sagt på när Bianca Ingrosso släppte den här sminkväskan för 3 år sedan, så var det världens rabalder och alla säger att hon svek henne. Hon svek sina fans, hon svek sina vänner. Och jag tycker det är fascinerande där med att många kan se sin kreatör som sin kompis, men känner inte människan. Så jag tror att många såg det här som ett svek, tror jag också. Att hur kan du göra så här mot oss egentligen också? Alltså jag säger, alltså det är, jag ser det alltså mer en reaktionskreatörskommentator som mig då. Jag lägger inte upp ett jobb om mitt liv. Och Kippa är ju mer en influencer. Men de är väldigt lika på ett sätt, men också olika. Så att jag håller med till min stelgubben. Pratar. Ett huvud. Ett talande huvud framför en kamera. Och min fru gör vloggar liksom där hon, ja men där hon gör sina saker. Vi pratar sällan om så här relationsgrejer. Det är väl bara så här på ytan liksom, men vi pratar inte om vårat personliga liv så. Vi gjorde det för Ja men visst, det är också det här. Det är där jag säger att i och med att de visar upp lite grann om vad som händer, men då folk tycker ju då att de har rätt att veta då. Ja, ja visst, alltså du kanske det som klippar, du lägger inte upp allt om livet egentligen, men du lägger upp en del av livet. Och då tycker folk att de är kompis med dig. Lärt oss av våra misstag. Men Krippa gör ju det på ett sätt som fångar intresse hos sina följare och så vidare. Så han tycker väl att det är fullt befogat om en ny pratar om mig och så vidare och så vidare. Men, i alla fall då, oavsett... Jag vill bara säga den exakta meningen alla Krippa fan säger. Han pratar ju om dem. Han pratar ju om dem. Jag bara... Och många, alltså det där typiska Creep of Fantasy känner jag sig så här att, ja men varför pratar de om honom? Varför pratar de inte om Daniel? Och man bara, ja men de pratar om dem. Alltså jag säger så här, alla Creep of Fantasy ute, lär dig det här. Att har följarna ett intresse om någon person och de uttrycker det mot sin kreatör, tro mig, kreatören kommer prata om det. För de vet att det ger intresse. Det ger följare. Det ger inkomst. Så att om inte fansen vill att de pratar om det. Det är som jag kan få ibland på mina kommentarer. Bara reagera på den. Åh, den artisten har släppt den. Så jag bara, ja men då vet jag att intresse finns vad de vill att jag ska tala om. Och då talar jag om det. Jag talar inte om vädret. Jag talar om det jag vet de som kommenterar mitt kommentarsfält vill lyssna på också. Vad jag har gjort rätt eller fel liksom, så är ju det inte hela internets liksom, en sak så. Men är mina grejer det då? För du har ju suttit och pratat om det själv bland annat och så vidare, det här är ingenting som jag liksom har. Men i alla fall, så tack vare det då, så har jag givetvis gjort en polisanmälan. Oj. På detta. Och det är min andra aktiva. Ja, för det här med att han visar upp nakenbilderna, det där kan ta på. Han har visat upp de här bilderna. Han har bara, hade Krippa bara visat upp text, ja, det var en sak. Men att han visar upp det ganska exklusiva nakenkort med lite extensurering över. Gubben. Polisanmälan på, mot, vad säger man, på Krippa eller emot Krippa eller vad man ska säga. Det är Krippas tid det kommer handla om. Han verkar ju tycka att det är, jag vet inte vad man ska säga beträffande Kristoffer. Vad är det som liksom som han har spridit ut, som jag har fått liksom sitta och säga? Ja men det, först har vi ju Therese, otrohet. Sen så har vi skulder, mina, såväl som Therese. Sen så har vi, vad fan har vi mer, filmen. Ja, vet inte vad man ska säga. Men just nu så ligger i alla fall 2 aktiva polisanmälningar mot Krippa då, för att jag anser att det är ett brott, det som har skett. Och sen är det upp till en åklagare och rätt och så vidare att avgöra liksom ifall... Ja, men alltså, nu vet jag att alla Krippa chanser kommer få härdsmälta när man tittar på det här och hör det här, men det är det här att jag kan inte minnas att jag någon gång har visat kort. Okej. Om det finns bilder där ute, alltså jag tror jag aldrig har sett, alltså de har aldrig visat kort
på när de Kripo och Nana var otrogen egentligen. De har aldrig visat bilder. De har bara visat text och de har bara fakta som de säger. Ja. Oh. Så är fallet, men det är ju vad jag anser. Och okay. Tack vare det så har jag upprättat en anmälan då. Och det är då brottsbeskrivning än så länge olaga integritetsintrång. Och sen så får vi se om de justerar den beskrivningen eller inte. Jag har ju förhörts som målsägande beträffande det här filmen som han läckte runt länkar och sådär på. Det minns vi. Så även min fru. Och sen får vi väl se om de kontaktade mig. Alltså de kontaktade mig ganska omgående efter att jag gjorde den här anmälan. Och det gjorde de förra gången också. Och det har jag liksom inte upplevt förr när man har gjort anmälningar från saker som hänt på nätet. Utan man har liksom gjort en anmälan, fått en kopia, sen har den legat där tills man får ett brev att ja, men tyvärr, det här läggs ner liksom. Mm. Men nej, så upplever jag inte att det är i det här fallet. Utan jag upplever att de liksom hör av sig, ja vi hör av oss om vi behöver någonting mer. Och sen varje gång går det typ en kvart 20 minuter på riktigt, sen hör de av sig igen liksom. Det känns som att det ligger nog lite mycket på Krippa just nu, så att det är klart att när det rena ligger saker på honom, så det är klart att kommer in mer saker om honom. Det blir bara, du, vi vill gärna ha lite uppdateringar, vad är det egentligen ni vill anmäla? Alltså jag tror att Krippa försöker ha den här fasaden över att allt är lyx och vanligt, som vanligt egentligen, men jag tror det bara det där slottet börjar nog krackelera lite grann. Så även denna gång då. Precis, och innehållet har fått en enorm spridning. Ja, det stämmer. Sen så är det även länkat här till ja. Men grejen är så här. Jag vet inte vad Kristoffer tror att det här är, att det är något sorts jävla expose-krig eller någonting. Men så här är det ju. Att Kristoffer har jobbat ganska bra senaste året, eller senaste året är det väl inte, det är väl strax under ett år. Eller det, ja. Nej, det är nog ganska exakt ett år snart. Snart ett år. Har jag jobbat ganska hårt själv på liksom att gjort saker i det öppna framför alla människor, dumheter. Säg vad man vill om mig, kritisera mig för vad man vill. Det är ingenting som jag gör inför alla som en stor idiot liksom. Utan ni förstår vad jag menar. Det är någonting som har skett framför alla. Det är någonting som vi har suttit och snackat om liksom. Och allt eftersom det här året har gått så har han liksom inte förstått vad det handlar om. Jo, det här med att många klippar fansen, och inklusive Lidinga, säger att ja, men han röskar ju 2,5 timme så lång video. Ja, men det är som jag försöker säga, att de känner varandra på ett annat sätt än vad vi känner dem. Det är det att jag vet inte vem han röskar, jag vet vem han är bara tittar på skärmen. Jag har aldrig träffat röskar i privatlivet, jag bor inte ens i samma stad som honom. Så att ja, de känner varandra på ett annat sätt egentligen, så att de vet ju mer om varandra än vad vi tror. Så att ibland blir man såhär bara, ja men det är det här med att om man tittar på fyrkanten, Jocke, Anjo, Rask och Krippa. Alla fyra känner varandra på något sätt egentligen. Så att det är klart att de kan prata om varandra på ett annat sätt och de kan prata mer. Och sen har vi motvikt och vad är problemet utanför, eller motvikt utanför inuti den här fyrkanten. De alla känner varandra på något sätt egentligen. Och det är klart att de sex personerna kan ju tala om varandra på ett annat sätt än vad jag kan tala om dem på det här sättet. För jag känner dem inte. Jag har aldrig träffat dem. Jag har inte haft någon konversation med dem. Någonsin. Så det är klart att de kan tala om varandra på ett mer större sätt. Det handlar om är ju att hans följare och tittare vill ha liksom att han redogör för allting. Vad stämmer, vad stämmer inte, vem var det som ljög och om vad. Och framförallt kanske att en ursäkt till tittarna som har stöttat honom under alla år vore på sin plats. Det var alltså. Hända. Men det förstår han ju inte, utan han sitter och bara drar upp skit efter skit efter skit om någon annan som att det vore ett jävla expose-krig. Liksom. Sen är det ju också så att det är juletid nu. Och om jag spolar tillbaka, vi ska snart snacka om Clue också. Men jag ska dra en app, alltså den här videon ska bli en update gällande allt liksom. För att jag har ju varit borta i ungefär en vecka från min kanal. Det är ett år. Under den veckan har det ju såklart hänt en hel del. Ska se hur länge sedan var det. Ja, det är ett tag sedan i alla fall som jag var aktiv på kanalen. Men något som jag
har tänkt att jag ska prata om redan innan allt det här är missbruksbloggen och julfirande, men sen även det här med Clue. Och det sa jag i min video där jag sitter och pratar i min förra video. Som jag låter den kanske ligga någon dag till sen så tar jag bort den. För det är ju naturligtvis ingenting som jag vill ha på min kanal. Och när alla har sett den så tar jag bort den. Den kommer ju reuploadas och återuppostas av andra. Så att vill man se den verkligen så kan man ju hitta den. Bara det att jag vill inte ha den på min kanal så. För att jag anser liksom inte att det är någonting som förtäljer mitt content riktigt. Men ändå någonting som var nödvändigt att göra. Ja, nödvändigt. Men när alla har sett den så... så har den gjort shit. Så att har ni inte sett den och vill se den så titta på den. Men i alla fall, förra året så vet ni att pappa ville vara med och fira jul. Mm. Och jag sa så här, okej, men det går bra. Men med tanke på hur tidigare jular har varit så skulle vi vilja att du lämnar drogtest och utandningsprov för att se liksom att han är nykter och att han är ren. Jag gör så här. Alltså är det så att det här var bara en sån klippa tack vare vad som har hänt och det blev en polis och annan. Men jag ska lyssna igenom resten av videon för jag känner så här att det har, alltså jag känner så här att missbruksbloggen, Clue och allt det där hörde till den här videon kanske. Men jag pausar här annars och säger så här, ha en fortsatt trevlig måndag om inte jag lägger in mer. Men jag ska sitta och lyssna på hela den här videon. Så vi får se om det kommer mer uppdateringar. Men ni vet det där. Creep har blivit på polisen med för andra gången. Och ja, spännande. Fortsättning följer. Men i alla fall, vi kanske hörs mer i videon. Eller så är det slut för idag. Hejdå. Jag vet inte vad. Jag tror vi fortsätter. För jag tror vi tar med den här Clue-delen också. För att han pratade rätt länge om sin pappa och missbruksbloggen och sådär. Jag bara, ja. Det som jag säger, vill ni kolla på videon? Så kolla på videon för ni vill se hela. Jag gör bara Keep och Clue-delen. Så låt oss lyssna vidare. Att få en egen möjlighet samtidigt som man sticker åt någon annan, gärna det. Och han är en man som är väldigt hämndlysten också. Han var väldigt snabb med att göra... Jag börjar vid 28 minuter. Nyhet om mig till exempel. Från att ha varit på semester och jag menar, man rapporterar om något som hände för 3 jävla veckor sedan. Och så sitter man och säger, jag är en nyhetskanal. Jag summerar det som har hänt även om ni vet eller ej. Jag ska inte vara först med allt utan här får ni bara summering av allt som har hänt. Från att man säger det till att man några dagar senare, pang, direkt i princip, är ni med? Clue är en sån människa som... i sina handlingar motbevisar precis allt han i ord säger, tyvärr. Men vi ska lyssna lite på vad det är han säger här. För att det var det som jag hade tänkt att göra innan min förra video. Och då är det flera som, någon skrev så här, ska du göra en, ska du, så här, ska jag lägga mig ner och dö nu? Och sluta med YouTube för det här? Nej. Nej. Utan alla människor går igenom kriser. Alla människor felar, oavsett om man är offentlig eller inte. Jag vill bara säga så här, så mycket som jag har hört egentligen genom de senaste åren. Alltså, gud, jag vet ett par som bråkade. Alltså, en av mina grannar som jag sen kom på att han var bi. För att han pratade på ett sätt, jag bara, du vet gubben, du är inte så seriös som du tror, så du är bi. I alla fall, och han vet om det här. Och han insåg det själv sen, för han tyckte att jag gillar killar också. Han och hans flickvän var ihop ett halvår. De bråkade varje dag. Och sen så vet jag, eftersom min danskurs flera år tillbaka, vi har lite så här kontakt då. Han funderar på att lämna sin fru för att han är olycklig i sitt äktenskap. Han vet inte. Alltså, det är så mycket alltså man får höra egentligen. Alltså, det, och jag bara... Och man känner så här, den ska lämna den och den är olycklig och de bråkar. Jag bara, du, det är nog mer folk runt om i det här landet som har kriser än vad du tror, än vad folk tror. Jag tror man kan lägga på en fin fasad. Jag vet till och med precis nyligen fick jag veta att någon skulle gå isär. Jag bara, men ni såg ju så bra och lycklig ut. De bråkar mycket utan att vi visste om det. Man bara, okej, okay. Så många går igenom kriser. Och jag vet att... Och jag tänkte gällande bigrannen, han vet om det här. Men det var bara det att gubben, du låter inte som det ser som du tror. För att sitta och prata om, han pratade, det är lite som min annan granne. Hon pratade om en tjej, det här var en kvinna då, och hon var en tvåbarnsmorsa. Hon pratade om en kvinna på ett visst sätt. Jag bara, du pratar om henne som om hon vore din flickvän egentligen.
Och sen visade det sig att hon var lesbisk sen. Så jag bara, hej. Och sen han, min granne, han pratade om attraktionen till en viss kille. Jag bara, du gubben, du är inte så... Du pratar med honom som har varit din partner egentligen. Och sen så kom han på sig själv att han bara, du, jag är bi. Jag bara, nej. Jag vet inte att... Jag vet inte om det är att jag som är gay, jag dömer inte. Då kommer alla med sina problem till mig. Och jag bara, gubben, hur mycket ska jag orka lyssna på? Så det här med kriser, tro mig, kriser finns. Många av er, inte de flesta kanske, men många, många av er har gjort liknande snedsteg och ni ångrar det brutalt. Och det innebär inte att ni liksom inte älskar er partner eller... någonting sånt där, utan det bottnar i liksom dåliga saker hos en själv som man måste liksom fatta ni. Men vad var det jag skulle säga nu? Jo, kommentarsfältet avstängt. Jag vet inte hur länge jag kommer ha det, men det är på grund av att människor, till och med människor som själva kanske har varit i samma sits, som bara, ja, du är ett svin och du är dum i huvudet och ditt jävla äckel och bla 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 bla. Ingen vet. Jag vill bara säga så här egentligen, det är väldigt ironiskt ibland när man hör det här, folk som säger så här, man bara, hur rent mjölpåsen har du egentligen? Alltså, det är som jag säger, det är lite ironiskt det här med att folk har så konstig syn på livet egentligen och förhållande. Man har bara, men vänta nu, otrohet finns överallt egentligen. Det finns överallt. Och många väljer att vara öppna med det. Många väljer att skämmas över det. Många väljer att inte säga det. Så att man bara, det finns överallt tyvärr. Hur min och Therese relation ser ut eller hur det har sett ut. Ja, och ingenting rättfärdigar ett fel liksom. Men jag har aldrig varit så jävla splittrad som jag har varit den här perioden av mitt liv. Alltså, den mest intensiva perioden i mitt liv började i februari 2023, förra året, i februari förra året, när jag höll på att förlora min dotter. Rutinmässig operation. Polyp, halsmandlar, det gick käpprätt åt helvete, blödningar och hjärtkompressioner och allt möjligt. Och de till och med kallade in i ett rum och sa, vi vet inte om hon kommer klara det här och alla såna här saker. Vi fick sitta ett dygn medan hon var nedsövd, liksom inte veta ifall hon... Och det här är inget som jag försöker... Jag talar bara om hur mina omständigheter har sett ut under det senaste liksom, året. Det är som jag brukar beskriva min höst egentligen. Den här hösten för mig har varit mentalt utmattande egentligen. För jag känner sig som, jag har noll sug för jul. By the way, jag satte upp mina julgardiner. De hänger här så fint här med små rödhakar och sen är det röd gardin och sen hängde en ljusling under. Jag gjorde det mellan jag pausade videon och sen så gjorde jag saker. Ja, men alltså min höst egentligen har varit fruktansvärd egentligen, alltså på ett sätt, alltså mentalt egentligen, för att det har varit så mycket som har hänt. Men det roliga är att jag berättar inte ett skit förutom för min sambo. Alltså folk runt omkring vet knappt nada egentligen. Så när jag väl börjar prata, de bara, men varför har du inte sagt något? Jag bara, varför ska du veta det? Jag bearbetar det själv. Jag är sån. Jag håller det inomför. Jag har gjort sedan jag var typ 10. Jag håller allt inombords och sen bearbetar jag allt i min egen takt. Och sen så... Det där kan jag sakna med att jag cyklat till jobbet egentligen. Jag hade mitt andra jobb här i stan. Jag bytte jobb. Ugh, hatar jobbet. Men skönt var det att cykla till jobbet på sommaren. För kunde man bearbeta. Det var en terapi att cykla. Då kunde du muttra, du kunde bearbeta, du kunde prata för dig själv och bara bearbeta. Så att... det där är fruktansvärt. Alltså sen alltså närstående har åkt in på operationer, närstående har legat på canceroperationer, närstående åkt in på den operationen och sjukhuset. Och man bara sitter där och bara håller in där, för att man vill ju inte, och närstående till människor runt omkring gått bort. Alltså man känner sig att man bara sväljer det bara för att inte bryta ihop egentligen. Så tro mig, att hålla upp den här fasaden av att livet är bäst egentligen, det är tillkrävande. Det orsakar PTSD och trauma. Min fru gick i PTSD-behandling. Jag gjorde inte det. Men vi pratade mycket med varandra. Och sen bara en månad eller två efter att jag håller på att förlora min dotter, så ringer min mamma till mig. Vad vill mamma? Och säger att nu måste du vara stark. Jaha. Varför då då? Flärpen ligger fel i OCD. Det måste ligga helt rätt.
Och då säger hon så här, för att farfar har fått en stroke, säger hon. Farfar i Kroatien, där han spenderar sina vintrar. Det här skulle bli farfars sista vinter i Kroatien, och i hans egna ord, för att jag vill inte dö där nere. Farfar var inte åren kom en man. Han skulle bli 80 år. Han drabbades av en stroke nere i Kroatien. Bara en månad, en och en halv eller två efter att jag höll på att förlora min dotter och inte har hämtat mig därifrån. Jaha, farfar har ingen försäkring. Hur ska vi få 200 000 till att frakta hem honom som det kostar? Projekt Get Money Loose startar. Vi lyckas, vi får hem farfar. Och de säger att liksom, för vi har ju facetimat med honom, hans tjej, kvinna Betta var ju där nere. Men farfar skickas hem med svensk vårdambulans som åker ner och hämtar honom där. Nu minns jag inte vad de hette, men stor shoutout till dem i alla fall. Skitsamma. De skickar till och med tillbaka lite pengar sen, för att de liksom, ja men när vi såg hur han hade det där och så här, vi kan inte ta, så att de var vilka jävla hjältar, de tog bara betalt för kostnaderna dit och hem. De flög till och med ner en kille till Tyskland som skulle byta av chauffören där, alltså det var ett jävla logistiskt projekt. Och vi fick hem honom till slut. Han låg där en vecka medan vi försökte shake the money liksom. Och då sa de det, vi vet inte ens om han kommer att överleva färden, men är det någonting som ni är villiga att riskera? Och då fick vi ta ett beslut att ja, men det, vi vet vad farfar vill, vi känner honom så pass bra. Ja. Han klarade färden hem. Han kördes med ambulans genom hela Europa för att läget var för ostadigt för att flyga, men när han kom till Malmö lasarett så gjorde de liksom en bedömning av honom och sådär, och ja, men han kan flyga till Nyköping. Då fick han flyga till Nyköping och där fick vi träffa honom. Hela den veckan gick åt att åka dit och hänga med honom och oroa sig och allt sånt där liksom. Gud, sen gick han bort. De ringde och sa att han var död. Under hela den tiden ligger min mormor i fruktansvärt aggressiv cancer och avlider. Någonting som vi på håll tvingas bevittna. Nu finns inte min mormor mer. Min mormor tittade på min kanal. Jag älskade min mormor mer än någonsin. Och jag hade aldrig sagt det om min mormor i livet. Men sista perioden i hennes liv var väldigt jobbig för henne och för oss. Jag och min bror körde in och ut henne till lasarettet flera gånger i veckan. Hon satt bredvid mig och spydde skit i bilen. Min mormor liksom. Och vi såg henne dö liksom. Mormor går bort. Alla är liksom helt, och där sitter man så här. Så på ett år, så det som har hänt inom mig, jag vet inte, jag har aldrig varit så. Jag har inte känt igen typ mig själv och den jag har varit. Jag vet inte varför jag... Oh herregud, alltså det där. Alltså jag vet den, alltså gud. Alltså hur tar man sig igenom den här resan? Jag skäms nästan att tala om den här videon idag. Alltså nu när jag bara lyssnar på det här. Alltså gubben, alltså. Det var fruktansvärt egentligen. Alltså att på så kort tid. Det närmsta jag kan tänka, det är en person som förlorar 3 familjemedlemmar på nästan ett år. Eller hon som, det var ett rättsfall i en stad där en äldre kvinna vart dog och sen fick man veta att hon vart mördad av en, vad de tror är maken då. Och det här vart jättestort, det stod på Aftonbladet, det stod överallt, det vart ett jättestort fall. Och så får man veta att den enda samåker med hans mormor som har dött. Den äldre kvinnan i bil, den äldre kvinnan som vart, ja, hela historien handlar om. Det var hon jag satt bredvid mig i bilen när jag samåkte med. Och jag bara känner bara, åh men gud, men gumman, hur mår du? Alltså hon vet om, jag vet inte, hon kollar inte på det här, men hon kollar inte på min kanal, det är lugnt. Men alltså att sitta där bredvid den människan som har drabbat. Eller, alltså, men gubben alltså. Alltså jag känner så här, du må hata Rask, men jag känner bara, jag vill bara ge honom en kram. För det, alltså, fy fan. Jag tycker bara jobbigt att prata om det här. Jag har liksom sökt den bekräftelsen eller vad det har varit, för jag älskar min fru otroligt mycket, jag har alltid gjort. Men jag vet inte. Det har bara liksom så här, jag vet inte vem jag är eller vart jag har varit, och jag har inte. Ah.
återkommer. Ja, vi har klart den här videon nu. Jag var tvungen att pausa för sambo gick runt i lägenheten. Jag bara, jag tror inte ni vill höra han prata, men alltså jag tycker så. Alltså jag vill säga, alltså Rask må vara hatad av många, men jag skulle inte ens önska någon jag hatar det här egentligen han har gått igenom på 2023 och 2024 egentligen. Nej, gud vad hemskt. Alltså, det är som min en närstående också, vars anhörig efter att ha förlorat en, två, det var nästan till och med att de på blomsterbutiken hon gick in, jag följde med en gång och de bara, ja, ytterligare en begravning. Det var liksom att hon var där så ofta. Och nu så är hennes nära anhörig in på en canceroperation. Och alltså gud. Alltså det är det. Jag tror folk har mer i bagaget än vad de vill erkänna. Och det är mycket jag inte vet, mycket inte vi vet om honom. Och när han öppnar upp sig och berättar om det här, jag bara, alltså jag vill bara ge honom en kram. Alltså så hemskt egentligen. Det har bara varit som en jävla rollercoaster där man liksom inte hinner fånga sina känslor, hur man tycker. Så att jag kanske har liksom försökt att få bekräftelse eller någon sorts feel good känsla på något håll. Jag tror det är allting liksom. Jag vet inte, jag kan bara spekulera i vad det är. Jag vet, nu kommer alla bara, men det är rättfärdigt, inte en otrohet. Alltså, sätt dig i den situationen själv. Sätt dig i den situationen själv du är, som han har gått igenom. Jag tror det är extremt vilsen egentligen som människa. För du känner såhär bara, varför dör alla runt om mig? Visst, man lyssnar på poddar om vissa kända personer och de bara, varför dör alla runt omkring mig? Det finns en så sorg i kroppen. Och jag vet, rättfärdiga är fortfarande inte en otrohet. Men jag vet många kommer säga, ja men det gör du inte. Alltså jag vet inte vad de ska säga. Alltså, ja. Men det är ingenting som jag är stolt över precis liksom. Nej. Och det är inte för att skylla ifrån mig, men jag... Om jag får ha en egen teori så tror jag att det kan vara omständigheterna som gör att jag hinner liksom inte ens. Utan under tiden som allt det här händer också så vet ni att vi har sökt lägen. Ni vet ju alla hur jävla tumultartat det har varit. Helt enkelt. Jag har skickat en liten nästuka till Rask tror jag. Jag skulle prata om Clue och så pratar jag om allt det här. Men bara så att ni ska förstå liksom var jag kommer ifrån. Det är lätt att sitta på håll och bara döma och säga taskiga saker liksom. När man inte vet någonting egentligen. Men nu ska vi lyssna på klutten. Jag redigerar åt Krippan. Också det här med att Rask i sin senaste video säger att jag redigerar åt Krippan. Ja, men det är ju inte så konstigt. Och så här är det ju. Har man en mun som man pratar med, så är det ju så att Krippa har ju suttit med den munnen han pratar med i livestreams och sagt att jag har Clue. Vi pratar i telefon varje dag. Clue redigerar videos åt... Ska vi ta och göra klart den här videon nu för att det är mycket som händer. Och jag måste uppdatera! Jag har fått min Mellotröja! Jag ska få Mellotröjefestivalen nästa år. Jag ska till finalen! Och jag har bjudit min systerson, det var hans födelsedagspresent och han fick det och jag fick en kram. Och jag har Mellotröjan här! Wiii! Det är jag, mamma och min systerson som vanligt. Så. Men jag och min mamma som vanligt. Så. Lite glad uppdatering för den här dagen. För det känns som att den här vinen var lite dyster. Men ja, Mellotröjan kommer då. Woohoo! Låt oss fortsätta. Han har till och med sagt att han ska skicka tillbaka en video till Clue för att det var något fel. Och så är det ju att, hur fan ska någon veta vad som stämmer eller inte när orden kommer ur Krippas mun? Alltså, ja... Säger Kripp att de pratar i telefon varje dag att Clue redigerar någon video här och där. Då kan ju Clue inte sitta sen och liksom svära sig fri från det. För att det är ju ingenting som jag har sagt. Det här är ju saker som Kripp har sagt i sin livestream. Och sen har han inte avrundat med att säga att jag bara skämtar. Jag bara skojar. Utan han har på fullaste allvar, dead serious, suttit i sina livestreams och sagt att jag och Clue pratar i telefon varje dag. Och Clue redigerar videos åt mig. Inte alla. Någon video här och där. Det är Krippas egna ord ur hans egen mun utan att han ser ut att skoja och utan att han sen säger att han skojar. Hur fan ska man då tro någonting annat? Lite så. Och varför lastar du över skiten på mig? Ta det med BFF istället. Krippa. Ta det med honom. Du kan inte sitta i din livestream och säga saker som inte är sant. Jag återger bara vad fan han har sagt. Ja. Men nu handlar det om mig här. Tagga Krippa här. Krippa, om du ser på den här storyn så vill jag att du
du kommer ut och förklarar dig till dina uttalanden för att så här. Ja, men det är ju bra. Här kommer det ju faktiskt. Inget illa mot Krippas kvalitet och sådär, men det, alltså jag anser att Krippa kanske är en av dem som kanske redigerar sämst på svensk YouTube. Och det kunde faktiskt vara vad jag gör. Och att jag då ska förknippas med att jag på något sätt redigerar hans video. Jag säger att jag är den. Okej, så att det var det det handlade om. Det handlade om Clue och vad folk ska tycka och tänka. Hade Krippas videos varit snyggt redigerade, hade folk gärna fått tro att det är Clue som redigerar dem. Men nu vill han att Krippa kommer ut och, det är ju bra, det är ju i och för sig bra. Okej, jag tar lite tillbaka det han sa. Han lastar faktiskt inte över det på mig, utan han lägger faktiskt bollen där den är hemma, hos Krippa. Bra. Mycket bra faktiskt, bra, det tyckte jag om. Bäst på att redigera. Men kolla min kvalitet och kolla Krippas kvalitet, det är lite... Ja, det är skillnad, och det är just därför som alla tycker att det är lustigt. För att när Krippa släppte den där videon som faktiskt var bra redigerad, där han till och med hade en template i, förstår ni? Det är ingenting Krippa jag själv, varken förr eller efter, utan han får hjälp med det. Och det var där och då alla trodde att det var Clue. Och redigeringsmässigt så såg den videon ut att mycket väl kunna vara redigerad av Clue, faktiskt. Men jag håller nog med lite grann, och det är inget jag säger för att vara syrlig och salt, utan det är nog objektivt. Han lägger inte, antingen är han inte så bra på det, eller så lägger han inte så mycket vikt vid thumbnails. Mm. Ja, redigering kan väl inte säga så mycket, för att vad fan, jag bara klipper. Jag har inga fancy schmancy redigeringar själv. Men, jag är dålig på det. Ja, ni fattar. Det, jag orkar det, inte. Jag måste bli väck på det. Ja, jag tycker bara så, Krippa, om det här är något du har sagt, då vill jag att du också går ut och biter ur det sura äpplet och erkänner sanningen att jag aldrig har redigerat en video. Ja, det är någonting Krippa har sagt, men det här tycker jag ändå om. Jag var inställd på att nu lägger han bollen i mitt knä igen, för att direkt började han prata om. Och det var inte för ingenting, utan det var för att han sa Rasks video och i Rasks video. Mm. Så att jag gick väl lite ändelsen i förväg, men det första han snackade om var ju mig. För jag vill inte bli förknippad med att jag har redigerat videos åt dig, så jag vill att du kommer ut och... Folk skriver, varför taggar du Krippa? Han är ändå ingen trovärdig källa, även om han kommer ut med sanningen. Problemet är det att det kommer ju från Krippa från början. Det är han som har sagt att ni pratar i telefon och att att du har redigerat en video till honom. Ja, men det är ju jävligt konstigt att han är en trovärdig källa för dessa kreatörer. När Krippa yttrar någonting kring mig, då är han en trovärdig källa. Då ska vi tro på allt han säger liksom. Nej. Vem har sagt det? Vem har sagt det? Men varför, det är väl mer någonting man tänker sig, ja, varför skulle han ljuga om en sån sak? För att, varför skulle han ljuga om en sån sak? Varför skulle Krippa i en livestream sitta och vind för våg från klarblå himmel säga att Clue redigerar videos åt mig? Ja, och det är ju där, Clue är ju en nyhetskanal egentligen. Då känns det lite så här, du kan ju vinkla videon till en fördel och en nackdel så. Mm. Det vore ju skumt, ja. Men så fort Krippa säger någonting om någon annan, då är han ingen trovärdig källa. Då är han en mytoman, kvinnomisshandlande, knarkande ekobrottssnubbe liksom. Och det är det här jag inte riktigt förstår, att så fort mitt namn nämns, då är man en trovärdig källa. Samma sak med Linnea, när det gick rykten om... Nej, alltså jag tror att ingen håller dem någonsin som särskilt trovärdig så. Utan det handlar väl mer om så här, varför skulle han ljuga i en stream om att du redigerar hans videos? Mm. Vad skulle han ens få det ifrån? Att Linnea hade sagt att jag hade strikat Anjo, då var Linnea en trovärdig källa om man kunde tro på henne. Men när hon säger någonting annat om någon annan, då är det så här, hur kan man tro på Linnea? Ja, det där måste vara så länge sedan så jag inte ens kommer ihåg. Att Linnea strikat Anjo. Jag vet det 17. Men hörni, nu tror jag att jag har berört allt som jag ville beröra i dagens video. Jag ska skruva fast den här micken bättre. Men hörni, det var allt för idag i alla fall. Ta hand om varandra till nästa gång. Ha det bäst. Ja, nej men alltså, vad säger man så här egentligen, att
Ja, jag tycker han la fram alltihopa och det som jag fortfarande säger, hans misstag rättfärdiga inte vad som har hänt, men jag tror det var lite grann det här att jag tror Rask och jag har det här gemensamt. Alltså vi pratar inte, alltså vi pratar inte om våra, vad som händer bakom kulisserna så mycket. Man håller inombords egentligen och sen så puff, måste man prata om det och alltihopa. Men det som man fortfarande säger, det rättfärdiga inte att han gjorde det, men jag tror jag har fått en annan syn på Rask i allmänhet som människa egentligen på ett sätt. Och ja, det där 2023-året och 2024-året, det måste vara så hemskt. Alltså jag vet flera som har haft fruktansvärda sådana där år. Och man bara känner sig bara, alltså kan vi bara hoppa över det här året och börja. Alltså det kan ha gått såhär 3 månader på 2023. Bara, du, kan vi hoppa över resten av det här året? Nu har det hänt för mycket, nu kan vi hoppa till 2024. Och sen när 2024 kommer, jag bara, kan vi komma och gå till 2025 nu? Alltså, det känns som efter pandemin, för 2020 fram tills idag, det känns som det bara varit skit. Alltså bara varit skit med folks relationer, livet, jobb och allmänhet och sånt där. Man bara, kan vi bara komma till en lugn period nu? Ja. I alla fall gubben, jag tycker du la fram allt bra i den här videon. Och det är som ni säger, vissa av oss pratar ju inte allmänt öppet om allt i livet egentligen, vissa gör det och sen, men det är det här som jag också sa förut att jag tror många av fansen tycker det här att i och med att du har så stor följarskara så tycker de att de är typ din kompis och du har svikit dem. Men i slutändan, hur vi vrider och vänder på det så känner man så här att det är du och Therese som ska bygga upp ert förhållande. Jag tror kanske gå i terapi för din del vore nog väldigt smart tror jag. Eller gå hos en psykolog och bara få prata om det här du pratar om. Din mormor, din farfar och din dotter och allt det där. Jag tror du skulle behöva gå till en psykolog och prata om det där. Och det som min psykolog sa till mig, ja jag har sökt psykolog, jag har sökt vård också för mitt mentala. Jag sökte, det var flera år sedan. Men jag sökte och jag gick bara en gång för det var under pandemin så var det ett telefonsamtal. Hon sa till mig, fokusera på det som gör dig glad. Och det är det jag skulle säga till honom med, fokusera på det som gör dig glad. Och det är ju som sagt din fru, din barn, YouTube och allt det där. Fokusera på det som gör dig glad. Och resten lägger vi åt sidan. Det är lite så jag funkar också. Jag fokuserar på det som gör mig glad. Och jag tycker YouTube är kul. Och jag tycker dans är kul. Och min bubbla är bäst. Så att i alla fall, tack för att ni kollade på idag. Det är snart dags för julafton. Det är en vecka. 15 dagar kvar. Skrämmande. I alla fall, puss! Oh hi, you're still here. I hope you have not forgotten to subscribe. So subscribe here and look for the recommended video over here and end credit now. Bye!